Hej, underbara ni. Ja, jag kör blått läppstift idag. Det är från Timo, om ni minns. Idag ska jag inte öppna ett sånt paket, utan jag hittade en sida som säljer färdiga matlådor. Det här kanske möjligen, eller jag kommer inte ha råd att ha en prenumeration så länge som jag... Jag är ju snart färdig med studierna, men efter det väntar jag arbetet. Men skit, strunt samma. Jag kommer inte ha råd med en prenumeration just nu, men jag kan ju prova en låda. Alltså perfekt, för jag är inte på laga mat-humör i nuläget. Vissa dagar liksom man bara sitter och pluggar hela dagen, och sen när man kommer hem vill man bara typ lägga sig och slagga på soffan. Eller jag har ingen soffa, men jag vill bara softa, inte stå och laga mat. Så ja, det här är tydligen faktor. Påminner väldigt mycket om... Gud, vad heter de? Nu har jag helt tappat ordet på vad de hette. Men gud vad fånigt, jag kommer inte smakbox, det var något annat. Refresh eller vad de hette, de där som skickade måltider man kunde laga. Gud, nu har jag pluggat mycket, för jag kommer inte ihåg vad de hette, fånigt nog. Så ja, man kunde välja typ lite så här, ja, vad man vill ha för någonting. Vegetariskt, kött, veganskt, kalorimässigt, ja, lite allt möjligt. Nu kommer inte jag ihåg vad det var jag beställde för någonting. Och de här ska då bara gå och värma i ugnen. Så, ja. Gud, ni får ursäkta, jag blir liksom lite spänd av mitt examensarbete just nu. Men här var någon typ av rätt som jag inte... kommer ihåg namnet på. Snacka om att vara rådd i huvudet. Fläskkalé tror jag det var. Nej. Men gud, det står ju här. Gud, nu är jag trött. Spaghetti bolognese var det här. Och det här är kyckling. Alfredo. Och så kan man beställa typ olika storlekar på boxen och hur många lådor man vill ha beroende på hur många man är i familjen och ja, hur många dagar man vill äta. Och det är så ofta att ha det så att man kan ha det till varje mål. Eller åtminstone varje middag. Här har vi kyckling. Mer kyckling. Jag är helt slut. Alltså jag typ sitter och råpluggar för mitt examensarbete nu och med min... Nej, glimmer! Glimmer! Du får inte klösa på den. Nej, men jag sitter och pluggar mitt examensarbete just nu i kombination med C-uppsatsen som jag och en kompis håller på att avsluta. Så jag är typ hur spänd som helst i nuläget. Det är inte klokt. Men den 16 oktober ska det in. Så därefter så väntar en okänd tid. Då kommer jag behöva vänta på resultaten. Men sen när man har fått godkänt, ja, då lämnar jag studentlivet och blir arbetslös. Men, och det blir ju trist, men å andra sidan, jag har haft det väldigt roligt under de här 3 åren. Och jag kommer ju få ut någonting väldigt bra av det. Så, ja, jag känner att den här gången lämnar man inte en högskola för att man inte klarar av det. Man lämnar för att man är färdig, helt enkelt. Fläskfilé i kräm i vitlöks och senapsås, ja, säkert rätt. Fast lite varje med att välja mellan, som sagt. Det här blir väl bra. Ska se vad man skulle kunna äta ikväll. Gud. Jag har fortfarande superont i ryggen, typ sådär. Jag ska ju röntgas på torsdag. Hoppas på att få en diagnos så att jag kan få en behandling. Så att det går över. Spaghetti bolognese kanske inte varit så dumt. Men jag tror jag kör på det. Fläskfilé och så har man 2 kycklingrätter. Ja, men det är bra, jag tror jag kör på den här ikväll. Jag har inte ätit någon lunch så det blir bra med någon riktig middag. Ja, ni vet ibland lätt hänt att man bara slänger ihop någonting. Typ, ja, steker lite köttbullar och pasta.
Så glömmer man bort typ det viktiga med grönsaker och sådär. Så det är väldigt kul att kunna äta en riktig rätt. Alltså någon riktig mat istället. Eller det är ju riktig mat, men det här är ju liksom, det är sallad, det är lite olika kryddor och sådär. Det är ju sånt, det är typ precis det jag är sugen på. Så man värmer de här i ugnen då. Ja, det blir bra. Hello Fresh heter de, gud, där kom det. Det här påminner väldigt mycket om Hello Fresh. Men det kanske är samma skapare. Gratis måltider i en vecka. Kuponger jag kan ge bort. Ah, ja. Later. Men ja, det var det. Nu ska jag nog titta lite på någon tv-serie tror jag. Och ja, till att börja med ska jag lägga pastabollarna jag sen i ugnen. Och sen ska jag titta på tv-serier. Ja, och vila upp mig. Ni får ursäkta att jag är så råddig i huvudet. Jag är bara väldigt spänd nu den här sista tiden. Men det kommer att bli bra. Och jag kommer självklart återkomma när jag får svar från röntgen. Typ bara kommer visa om min rygg som jag fortfarande har jätteont i efter den där jättedumma saken jag gjorde på landet när jag provade rullskridsk på landsvägen. För guds skull, prova inte det. Men jag ska röntga så får jag hoppas att jag får en diagnos så jag kan få behandling. Men jag återkommer då. Men vi hörs hörni, ni får ha det bra, hej.